ska göra en kort introduktion till kemisk bindning med H2O. Och jag använder en iPad och där en app som gör att jag kan prata samtidigt som jag skriver. Jag ska sätta igång den här record nu. Vi har en syre atom och jag ritar in elektronerna och det här ska då kombineras med, ska vi ta en annan färg, med väte. Och en väteatom har då igen en elektron att dela. Och den reaktion som sker är att väteatomen, eller de båda väteatomerna kommer att fogas samman och vi får en kemisk bindning. Och den skriver vi då på det här viset. Så här. Och den här korta grejen kan jag nu stoppa. Så där. Och den kan då laddas upp till YouTube eller till någon annan motsvarande videotjänst. Ingenting annat behövs här.